Josefin med låten Crazy. Vi såg Svartling göra några patenterade Svartling-nickar, men vad det betyder det får vi veta om en liten stund. Alltså jag älskar din röst. Jag tycker att du slarvar lite genom fraseringen här och det tappar du mig lite på. Men jag tycker det är så häftigt för att du... Jag tänker på liksom Cesars pizza i liksom Västra Frölunda och resan som har börjat och det du gör här. Jag tror att du lyser genom tv-rutan. Dina ögon studsar verkligen fram så att din personlighet och energi går fram och jag tror på dig. Ja. Nej, det är kul att du kommer från den här Pizza och Kebab Records. Det är jättekul. Tänkte jag köra lite metafor. Du vet hur pizzabakare, de bakar sin pizza och så kör de in den i ugnen. Och så väntar de, så kollar de och så tar de ut den och kollar. Är den inte klar så kör man in den några minuter till i ugnen. Tycker du att hon är färdiggräddad, Peter? Jag känner att jag vet vad hon har att ge, så att... Men alltså, gud vad ni håller på. Jag tycker de är för hårda mot det. Jag tycker Peter borde få en smäll. Du är skitbra. Det är lite hit och lite grej dit. Alltså, hörru du. Jag sa inte det. Jag frågar om färgerna. Jag skulle inte vilja vara ditt barn. Du skulle såga dem i fotknölarna, herregud. Okej. Den här veckans träd. Alexander Bard pussar på skalliga talangscouter. Du är grym. Du kommer in... Undan alla kråkar, begravningsentreprenörer och operakörer och manliga amatörer. Det här är pop. Det är en tjej med lysande ögon, rytmkänsla, du har en koreografi, du går in och gör en jävla show. Vet du vad det enda du kan jobba på är? Men det ska ju vara en resa där med Idol också. Släpp ut håret nästa gång. Det ser ut som du är på väg till gymmet. Ge dem showen där med. Du är jättesöt. Älskar dig. Älskar dig. Det där sista säger jag bara för att han inte har något hår, vilket gäller de flesta i den här juryn faktiskt. Du, är bra jobbat! Tack så jättemycket. Hur var den här upplevelsen? Och äntligen får kliva in på riktigt i Idol. Det var jättekul. Mm. Är du färdigbakad? Nej. Nej, det finns lite kvar. Jag tycker jag har mycket kvar. Ja, det är bra. Härligt, hoppas du får göra det också. Bra jobbat, Josefin. Tack.